Vad sa du? Vad är det för? 10,9. Ja, mycket varmare än vad jag trodde. Vad fan gör du? Åh, vad? En fisk! Snärtigt. Eller? Nu händer någonting. Eller är det bara att det driver nog bara? Ja, det är pyttelite. Perfekt. Quick release. Han stod... Ja, du ankrar upp oss på en annan meter. Han var påstått en gång och missade och trodde jag bara att det var en sten. Men sen... Sen klev han på igen. Och jag kör jättefort och sen lite halvlånga vid stopp. Åh, då hade jag den efter. Han drog iväg. Han var i samma storlek. Nej, ska vi prova någonting annat här, snabbis. Nej, men det är ju... Vart ett betestopp alltså? Ja. Ja, han var de andra. Jag snaskar hugg. Så jävla dåligt. Det är en kompis. Ljusa och fina färger som vanligt. Men akta båten, den är ny Daniel. Ja. Snyggt. Snyggt, snyggt. Ja, men det är skönt att få the feeling. Jag är lite så här... Om jag ska satsa på att rappa upp några för att få lite självförtroende när man ska liksom gå över och köra liksom. Tre kast idag. Jag är fortfarande inte stor. Fan, håller du på med den? Ja, samma storlek igen. Men är sommargalna nästan. Det är nu de är galna. Jaha, Mattias. Nu är det dags för din jigg att leverera här nu, för nu behöver vi frånfiska. Took it deep. Perfekt. Jag fick vatten på min sko, Daniel. Det hörde det med bryngan, han stod och kastade skit va? Nej. Han stod och kastade skräp, det var ju i Stockholm, Götgatan i Stockholm. Då kom det fram en tjej. Excuse me! Excuse me, in Sweden, when we throw stuff, we don't make as much noise. Och Stefan bara, are we in Sweden now? Yes. Ja, vad bra, då tar vi det här på svenska då. Så han har inte blivit knallrig och jag har sittet gott därifrån. Jag har inte riktigt lika på.
dubbelbotten. Det är alltid hård. Det här kan vara tungt. Bara lite. Jag tänkte fria botten här. Fan, han är stöken här. Störst idag i alla fall. Nej. Ja! En komma tre. Nu har du lyckats kroka in det alla krokar. Lugna ner sig här, för skulle du se att det här kommer vi lösa galant. Vi börjar med den här kroken här fram. Så, det var en krok. Lugna ner sig. Du är så nära friheten. Titta. Kommer vi på en kant där, man tror, eller? Ja, ja. Han var långsmal. Dubbeldrill. Tryck på ankar efter så ankrar han. Nej, men tryck på propellen då. Ankringen, då ska han bara ankra. Jaha, han har stängt av sig. Åh, du min var större. Nej, det är lugnt. Kameran på, eller? Ja, kameran på. Ett dubbelhugg med en 80... 85 kanske. Ja. Snyggt. Snygg dubbel. Vänen levererar. Jag är lite runt att ta min på andra sidan, ja. Då kan du väl ta min här då bara. Sådär. Snyggt. Fint, dagens första. Ja. Jag tror det kan ha varit kommerkanter. Samtidigt också, det är bara schnack, schnack. Ja, vi har ju drivit en halvtimme och väntat på att kanten ska dyka upp någon gång. Ja, kom och ställ dig bakom dig. Och kanten kom, och då small. Skapligt det small. Ja, de verkar i alla fall vara jävligt aktiva då igen när man väl... Ja, jag tror det kan bli en ruggig bra dag. Hittar man bara en dag, eller? Ja, det var ju faktiskt ett huvud större än alla andra som jag fått hittills. Ja, eller så är den här kanalen hela vägen igenom mitt emellan här. Vad sa du? Ja, det är jag. Det var en liten sak, du. Ja. Nej, han bara, ja, men det kom han igen. Och sen bara fram och sen bara... Han kysste ju kroken också. Det var inte så att han... Smack i backen. Det
rolling. Det är så lätt när man driver emot dem. Det var helt okej där också. Man där stappar gränsen till hov. Och där hovar vi. Jävlar. Snyggt. Jävla fet. Det börjar komma lite gräs. Nice, Danne. Nu ska vi fota lite på. Nu ska vi fota lite på. Grattis Daniel. Vad fin. Ja, jag drog av lite gensler. Ja, men no. Ja, exakt. No questions asked. Det är ju det att McRubben känns så jävla rätt på något sätt. Men jag känner att jag vill inte fiska med den. I don't know. Kör du inte med hybrid? Nej. Du menar den här? Menar att det är fel att köra på den här? Nej, det säger jag inte. Jag säger den gröna. Den är helt vad fan på YouTube just nu. Ja. På tuben, ja. Som spelades in på för halvår sedan. Fråga om man ska, vilken man ska ha på överst eller man ska ha på. Jag tror fan jag ska sätta den på. På den här jäveln så blir lite mer. Micke bara luta sig tillbaka, stå och sola och sen bara låta det hända. Let it be, let it be. Direkt första kasten över bridan. En liten snipa. Lite roligt det här.